Katja Kai och Bente Bent. Hallå? Vad är det för fel med att använda en gnu som kundvagn? Hej på dig! Nu ska du få höra en berättelse om Katja Kai och Bente Bent. Somliga är snälla och andra är elaka. Men Katja Kai och Bente Bent, de är bara märkliga. När de ska äta till exempel, så kan Katja Kai och Bente Bent hitta på att hänga upp sina smörgåsar i taket. Och inte bara smörgåsar. De hänger upp auberginer också. Och stekta ägg och pommes frites. Det finns det inga andra som gör. Och sen sitter Katja Kai och Bente Bent bara och väntar tills maten ramlar ner. Ja, men det kan ju dröja flera dagar. En gång skrek jag till dem att det där är så in i vassen, rysligt, ruskigt, ohygieniskt, så det är så. Men det bryr de sig inte om. Du hittat. Det är du med. Det var du som blev hittat först. Det du hittat. Nej. De kan också hitta på och gömma sig för varann. Och det låter kanske inte så konstigt. Men tänk om de försöker gömma sig för varann i samma garderob. Jag ser dig, du hittat. Jag ser dig. Nej, det är du som hittat. Du hittat. Och så här tittar Katja Kai och Bente Bent på TV. Vad? Så är det alltid. Man vet aldrig om det de just gjorde var det konstigaste de någonsin hade gjort. Men nu var det alltså den här gången när de gick ut för att handla pålägg till sina smörgåsar. Det var då de använde en gnu som vagn att lägga varorna i. Har du sett på maken? En gnu. Och till på köpet som kundvagn. Okej, det går väl an att de använder en gnu som kundvagn. Men tänk om de träffar några andra som har kommit på samma idé. Då blir det problem. Du ska veta att det kan ta timmar att fånga två gnuer i ett snabbköp. De kan gömma sig precis överallt. Och då måste man ringa efter en professionell gnufångare. Och han är minsann dyr i drift. Det kostar en faslig massa pengar, kan jag tala om för dig. Ja, det blå gnupappret kostar lite mer än det vanliga gnupappret, så är det bara, sa gnufångaren. Men Katja Kai och Bente Bent kom i alla fall hem igen. Och då märkte de att de hade glömt att köpa pålägget till smörgåsarna. Ja, då fanns det bara en sak att göra. Och där hänger gnun ju bra. Det kan ta mellan 5 minuter och 3 veckor innan den ramlar ner. Smaklig måltid.